Vissa månader när jag inte har så mycket tid, då är Moisture on the Go perfekt. Det är en ansiktsmist som går att använda som ansiktsvatten på morgonen, men också ta med sig under dagen. Och sitter man framför datorn och vill ha mer återfukt i ansiktet, eller flyger, eller känner att man vill fixera sin makeup, då är den här produkten jättebra. Det är ju vardagsmix för mig. Du hittar alla produkter från Löwengrip Care & Color på nordicfeel.se.